Tjenare, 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 tjenare. Välkommen tillbaka till Little Nightmares. Nu ska vi ta resym. Var är vi? Jo, jag har äntligen fått svar. Precis som jag trodde hela tiden så är vi på en båt av något slag. För att i förra avsnittet så var vi ju klättrade lite utanför den här båten. Men var är vi? Och varför? Och hur? Och platta som en förbannad pannkaka är vi. Det är så irriterande att det inte är så. Drar jag åt vänster. Alltså det här att han ramlar ner från saker så. För det är ofta jag ramlar ner på ren klumpeluring här. Men jag får väl ta det lite försiktigt om jag kan. Varför visar de lite uppåt sådär? Okej, här går ju en massa tjockisar, såg vi förra avsnittet också. Fram och tillbaka. Eller de går från något annat skepp, tror jag, till detta skeppet. Ja, där är de igen. Ser ni, de har masker på sig av någon anledning. Är det någon som ser mig när jag går här? Nej. Det här är en sån geisha. Hej, det är ingen docka. Den där, hon rör sig. Ja, men titta, här är ju lite orientalisk stil också. Nu ska jag se den. Ska jag hålla inne och så, ja. Haha, like boss. Okej, men det känns ju inte riktigt lika tryggt här. Åh nej. Min telefon låter. Det låter inte som glupska människor där inne. Det låter som något djur av något slag. Oh. Ah, det var de här. Men är de så feta? Kan jag gå här utan att de bryr sig? Vad är det här för ställe? Ser man inte? Nej, ni får inte äta av små pojkar. Kan inte gå. Nej, låt mig vara. Nej. Upp. Åh nej, där är en till. Jag fick en achievement för det där. Oh. Jag vet ju inte vart jag ska. Vänta. Ska jag hoppa på henne? Nej, upp. Åh. Nej, rör mig inte, tjockis. Räckte det? Ja. Jesus. Alltså jag trivs inte på detta stället. Varför är det en spottkopp eller någonting, en bajskopp på golvet? Åh nej, jag måste nu gå upp där. Hej, det var en sån här liten tomtevete igen. Nej. Ta tag i den. Så. Flytta på den. Äntligen. Jesus, det där var inte. Hej. Vad är de för någonting? Så, nu tänder jag den här till dig. Vill du ha den? Vill du ha elden? Det är en socke här. Är det din socke? Kan jag ta ner den till honom? Det är en sån som härmas igen. Jag kan inte flytta på dem. Kan vi klättra på denna? Så sluta. Någonting på gångjärn där. Är det ett fiskhuvud som sticker ut ur den där ovanför oss? Kan jag slänga? Jag tog upp på honom någon gång. Hej, vad hände här? Vad hände? Varför lät det så? Så, stick. Jaha. Jag ser ju inte att jag ska kunna göra någonting här inne. Eftersom jag inte kan klättra där. Ska jag våga mig ut igen då? Men där, titta, där är en bild av mig. Eller han, pojken här. Ser ni det? Där.
Varför är det det? Ingenstans jag kan... Okej, jag kommer troligtvis att dö nu. Men jag vill försöka... Oops, sorry. Försöka hitta vart jag ska. Okej, grupp här liksom. Oh, kul. Nej, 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 nej. Nej! Nej, men det måste ju vara någonting någonstans här. Där, ser ni där? Så kan man klättra upp där och så hoppar jag över till den och så klättrar jag uppåt där. Vänta, vänta. Det ska inte vara så lätt att jag kan hitta en genväg här liksom. Nej, det var det inte. Jag tänkte eftersom jag började där. Ja. Ja, men så. På det ändå. Inget annat sätt jag kan. Jag måste alltså försöka zigzacka förbi de här äckliga sakerna. Men jag kommer ut på bordet. Oh. Så. Oh, jäklar, inte spilld. Nej, samma igen. De där vet jag inte riktigt hur jag ska komma förbi. Ja, jag klarade. Jag klarade. Tredje försöket sen Nig. Sen ni såg mig. Så. Gud. Samma snubbe som dödar mig varenda gång käkar ut mig. Utom en. Nej, fjärde försöket var nu. Det var en som matbricka där. Åh, jäklar vad jag trodde jag skulle missa. Okej. Vad kan döda mig här? Alltså det är ju någonting som dödar mig överallt. Här kan vi inte komma upp. Vi kan gå över här, men jag vet inte. Alltså, är det meningen? Kanske. Var på vart vi ska. Åh nej. Nej. Inte en tjockis som jagar mig. Nej, jag skulle släpp där. Jag trodde jag kunde gunga fart. Okej, var får jag börja? Tack och lov. På en låda alltid. Alltså det här har börjat bli väldigt mycket koncentration liksom för att inte dö. Det är inte så bra med mina fingrar här heller, så att jag är så jäkla stolt över att jag klarar så här mycket med de här händerna. Så, hopp. Så tar vi. Så måste jag göra. Vänta. Vad kan döda mig här? Det är hela tiden en fråga om vad som kan döda mig på olika ställen. Åh nej. Nej. Jag fastnade. Jäklar, jag har inte varit. Och så Xbox-kontroll också. Nej, satt jag på en låda igen. Är det något annat sätt jag kan göra? Kan jag liksom klättra upp här? Nej, det kan jag inte. Backo. Så, igenom här nu. Okej, nu har han fastnat där. Så, då kan vi klättra över. Han har fastnat med huvudet. Nej, det har han inte alls. Tusan också. Du får inte vara snabbare än mig. Jag har ben. Du har en tjock överkropp. Nej! Men vad fan jag har... Alltså, på riktigt blir jag arg nu. Det här förbannade jäkla... känsliga... Ja, nej men... du kom en millimeter fel. Nu måste du falla ner och dö. Eller typ... totalt ta ett tvärstopp. Så. Ja, men kolla igen! Så. Han försökte ta sig på ryggen. Så, bara spring nu. Gjorde han det igen? Fast jag siktade så in i helvetes förbannat. Jag är lugn. Jag gjorde det igen. Alltså jag fattar inte hur det kan vara så känsligt.
Men det är okej, jag är inte van vid Xbox-kontroll, men ändå. Äntligen! Jag vet inte hur mycket, många gånger... Oh, det är en sån där babushka-docka. Åh nej, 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 nej. Kan jag inte gå in där och gömma mig heller? Nej, klart jag inte kan. Varför har ni en förbannad babushka-docka där om man bara... Ja, jag är död igen. Så. Nej, nej. Alltså det är ju, jag hatar spel där man är jagad av saker hela förbannade tiden. Och det enda jag är här och blir jagad hela förbannade tiden. Så jag kommer dö en gång till för att nu ska jag leta efter någonstans att gömma mig. Okej, okay. Om man inte vet att jag är här. Så kanske det går bra. För att innan så han ju mig springa in där. Jag gömmer mig bakom... Hej, vad gör du så för? Toalettrullarna här. Åh. Okej. Där hade jag kunnat gömma mig. Under pottan. För att vem vill inte gömma sig under en potta? Nu måste jag kolla här. Där, kanske. Mm. Vågar vi gå ut här? Kan vi gå ut här? Smällde han igen toalett? Hoppa igenom spegeln till ett magiskt land. Kom ut frisk och stark med blodad tand. Jag vill du ska upp där. Amen. Så. Nej, vi får inte vara i toalettstolen. Jaha. Här kan vi klättra upp, men vill du klättra på någonting? Nej, jag vill inte ta upp den. Kan vi klättra här? Bort med den, tack. Skithuspapper. Nähä. Kommer han tillbaka, toalettpappret bara. Oh! Okej, kan vi starta den här? Nej. Nej, det gick inte, det var där jag ville upp. Nej, jag vill ta ner den. Alltså, du är inte intelligent. Jag måste ju... Jag vet inte. Självklart. Den här... Ah, titta. Jag trampade till bajs igen. Det är spåren på mattan där. Självklart måste det vara den här. Som jag inte ser. Som jag ska... försöka ställa mig på. För att kunna nå handtaget. Bort med skit! Nej, alltså jag... Hoppas det här går. Hoppas det här går. Oops! Var det ingen som hörde mig? Klättrar vi in genom glaset här helt enkelt. Alltså det... Nej, det där var inte alls vad jag trodde. Var det inte. Men det var kul att det fungerade. Jag visste att det skulle vara någonting med den. För att jag menar, den välte ju ner från... väldigt lägligt välte den ner från... när han smällde igen dörren. Åh nej, det är slaktaren. Det är Butcher Billy. Jag är dålig på det här med balansgrejerna eftersom jag är dålig på handkontrollen. Och så ändrar sig kameravinkeln lite då och då. Okej, där har vi den där babushka-saken. Ska jag ner här då? Kommer han att höra mig om jag puttar ner den? Nej.
Okej, jag gissar att jag ska in i hissen. Han kommer ju garanterat att höra mig. Men jag kom väl där nerifrån? Gjorde jag inte det? Eller uppifrån. Jag kom ifrån någonstans. Går hissen ner så vet jag att jag behöver vara svinrädd. Jag hör någonting andas högt. Light up your life. Här inne hör jag någonting. Okej. Vi går andra hållet. Det vill jag nog inte, va? Nej, fel knapp. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Vad fan sover ni? I bulk? I höga? Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Och där är blod på golvet. Och de slår sönder allt i sin väg. Det här... Ah, nej, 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 nej. Jag blev lite platt. Oj, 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 oj. Okej. Men, ska vi börja med utforska åt vänster då? För att åt höger kommer jag väl knappast tillbaka sen. Jag menar, vad finns här inne och varför? Ja, men det är en sån. Okej. Jag vet inte riktigt varför man... Har jag räddat honom eller vad har jag gjort? Jaja, men då vet vi. Håller vi tummarna på att jag hittar bättre denna gång. Detta spelet är nästan upplagt så att man måste dö någon gång. Liksom trial and error, sådär. Och håller på att glatta med fingret. Jäkla skitkontroll. Okej, och sen ska vi neråt nu. Åh! Neråt här. Och snälla fastna där ner. Fastna, fastna där. Det gör de inte. Ah! Nej, inte. Nej, men så hoppa upp. Varför hoppar han inte när jag trycker på hoppa-knappen? Aj, som fan min tå. Jag har brutit tån. Igår blev det när jag spelade in detta. Jag så tyckte att det här var ett så charmigt litet spel med lite pussel och sådant, gissar jag. I helvete heller, spring för ditt liv ifrån tjocka jäkla matvrak och försök lära dig en bana som är helt ologisk och har skägg i, upp till axlarna i öronen på triangulära farbrödras hattar. Varför började du smyga därför? Ja, och så tappar jag greppet. Så ni det? Ni hörde klick. Jag tappar greppet från den här. Alltså de här plast... Jag har handsvett. De här plastkontrollerna, jag fattar inte dem. Är det som låter? Varför låter det så? Jag lägger en gammal hatt. Jag vill ha den. Hoppa upp och ta hatten. Det där var inte lätt. Jag försökte gömma mig någon gång och lite sådant. Gick inte så bra. Ja, ja. Oh. Nej, hunger igen. Oh, det var länge sedan nu. Det är första gången under denna inspelningen. Eller inspelningssessionen. Men jag tror det är... Oh, jag kommer inte ihåg att sätta streck i det andra avsnittet jag har spelat in. Kan stämma tidsmässigt också, tror jag. Det är onsdag när jag spelar in detta, så jag ska ju ta min spruta mot reumatismen också. Åh, oh, den är inte skön. Aj, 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 aj. Ja, kan vi bara komma fram till någonstans och äta? Det hade varit surt om man dog, liksom. Ja, en korv. Ja, ge mig en korv. Mm? Kan du ge mig en korv? Hallå? Det var ingen korv. Men de var ju mina vänner. Titta, det är en korv där. Varför åt du inte den för? Vad tusan är du för något?
Okej. Okay. Ja, det är dags att avsluta avsnittet här då. Vad är han för något egentligen? Ja, det ska bli spännande. Torkar han sen kring munnen, ja. Torkar bort vätteblod. Ta ett lugnt, ta ett hård och dela, gilla, kommentera mina inlägg. Följ mig på kanalen. Ha en helt alldeles andeles anktastisk dag. Ses vi igen imorgon 17.00. Adjö.